Vi ska ta och titta på en av de mest använda tilläggslösningarna till Business Central och det är Get Reports. Och Get Reports är ett sätt där vi kan hämta data i Excel direkt från Business Central. Här finns också en portal där vi kan hantera våra Excel-rapporter, GitHub, och vi kan också automatisera skapande av rapporter och distribution av dessa. Vi kan dessutom skapa kopplade dokument till Word och det finns ett 40-tal olika mallar som man kan utgå ifrån att skapa sina affärsrapporter. Om vi tittar in i Business Central efter vi har installerat Get Reports-appen så ser vi inte särskilt mycket. Utan det som händer är att det skapas queries, det vill säga frågor mot databasen, och det publiceras en webbtjänst för Get Data Source som kan kommunicera med Business Central från Excel. Från Get Reports hemsida så laddar man ner Get Reports och då får vi en extra flik i Excel. Det första vi behöver göra är att skapa en anslutning till vår datakälla. Vi väljer Business Central och vi väljer att det är molntjänst av Business Central. Därefter får man logga in på sitt konto. Här har vi länk till standardinstansen. Jag rekommenderar att man går över till OData, väljer version 2 och också lägger till miljöns namn. Här anger man också standardföretaget. Jag rekommenderar också att man under avancerat ändrar sidstorlek till 10 MB. Nu kan du enkelt hämta data från Business Central. I snabb ekonomi så kan du välja vilka fält du vill hämta och välja om du vill inkludera kolumnrubriker. Du kan sedan välja dina konton. I mitt fall så väljer jag försäljningskonton och genom att trycka ner Shift så kan jag markera flera rader och dra ut i min Excel. Och nu får jag min data från Business Central. Och när jag kör rapporten så kan jag sätta filter på vilken data som ska hämtas från Business Central. Jag kan välja start- och slutdatum, dimensioner, bolag och budget. Jag har också möjlighet att själv designa vilka filter jag ska sätta på den här rapporten. Jag kan också enkelt hämta valfri data från Business Central som jag sedan kan dra ut i Excel. Sedan kan jag hämta alla rader och jag har också full drill down tillbaks ifrån mina lagersaldon. Där jag kan välja om webbklienten till Business Central ska öppnas eller om jag vill ha en plugin i Get Reports. På Get Reports hemsida kan du ladda ner exempelrapporter som du kan utgå ifrån när du skapar dina egna rapporter. Lycka till med ditt rapportbyggande!